tänder den inte. Där kom den. Ola-Conny, som varit hos optiken idag, vill gärna dela med sig av sina erfarenheter med vännen Morgan, som i sin tur bjuder på grillat. Jag gjorde syntest. Har du gjort det någon gång? Nej. Aldrig? Jag ser bra ändå. Jag trodde jag såg bra, men när jag kom dit så sa han att jag hade brytningsfel. Men jag tycker att jag ser bra ändå för att vara så gammal. Skulle du vilja gå omkring med glasögon då? Nej. Inte? Nej. Vad skulle du vilja ha, linser istället? Jag har köpt linser. Ja. Jag kanske kommer med glasögon till jobbet någon dag, det vet inte jag. Vad vill du ha för glasögon om du skulle ha för några? Runda eller rektangulära eller fyrkantiga? Fyrkantiga celler. Fyrkantiga? Ja. Helt runda glasögon ska du nog inte ha. Det ser ut som en skola. Jag tycker att runda glasögon är fina. Varför ska jag tycka som alla andra? Nej, du får ha på vilka du vill. Ja. Bågarna kanske gör att man ser äldre ut också. Ja. Du är 10 år yngre. Tänk dig själv när man var plus 40. Det gör jag. Du är inte plus 40, du är 39. Jag är 40. Ja, men du blir plus 30. Det är inte blej. Det blir det väl. Plus 40 gör jag. Men du är inte ens fyllt 40. Jag har fyllt 40. Har du fyllt 40? Ja, visst. Och så har jag presenter här, varsågod. Det är en sparbössa. Vad bra. Ja. Fan, det har jag glömt då.